till dig, kära seglarvänner, Marstrandsbo, mina damer och herrar. Ja, vad ska man säga? Det är härligt att vara här i Marstrand idag. Men vi som är seglare, lite vatten ovanifrån eller från sidan eller underifrån, det spelar ingen roll. Vi tycker det är lika härligt ändå. Genom en fantastisk salut här till väntan, så att alla minderåriga barn, kanske ni ska hålla för öronen för en gångs skull som jag gör, för jag är ju så döv efter alla invigningar. Så att... Varsågod, varsågod.